Henrique. Envolve tanto. Skroet, jeg kan vel kjøre litt Pokémon Go og se om jeg fanger noe godt. Gotta catch 'em all, you know. Ja, det er catch 'em all. Har du sett at Ash vant sin første turnering, tenker jeg? Ja, det har jeg ikke sett alltid. Inte? Nej. Da. Oi, oi, oi. Ska man köpa... Säg inte att... Nicki Minaj Operator Bundle. Jo, Sheesh! hur uttalar du det namnet, Dennis? Nicki Nicki Minaj. Minaj. Jag sa ju Nicki Minaj. Jag pratar svenska här, herregud. Bro! Men jag vet att det är Nicki Minaj, men... Nicki Minaj, alltså! Ja, det är... Snoop Dogg ser så fucking snygg ut, alltså.